Välkommen till armygross.se. Tänkte visa min favoritjacka idag. Den kommer i M90 camo och har totalt 9 fickor, varav alla har dragkedja. 2 stycken bröstfickor, stora. 2 stycken sidofickor. Vi har också en ficka på ärmen. Och där har vi också lite kardborre som man kan fästa märken eller annat. Ventilering. 2 stycken fickor på baksidan. Och en luva som är avtagbar. På insidan så har vi 2 stycken fickor och dessutom extra fack på båda sidor. Och hela jackan är vattenresistent. Hitta din favoritjacka på armygross.se.